I min förra video så pratade jag om hur energin flödar genom ekosystemet. Och man kan gott och väl säga så här att det är solen som driver allt som händer i ett ekosystem. Och just energin, den flödar rakt genom ekosystemet hela tiden, men energin från solen hjälper till att driva och omsätta olika ämnen, olika kemiska ämnen i ekosystemet. Det skulle man kunna illustrera på det här sättet. Att solljuset som flödar genom systemet, det driver och får ämnen i ekosystemet att snurra runt. Vi skriver lite grann till det där också och säger så här att energin, den flödar rakt genom ekosystemet och det är precis som jag har berättat om tidigare, i tidigare videor då. Men Ämnena i ekosystemet, de cirkulerar hela tiden, de återanvänds så att säga, de ingår i olika kretslopp. Och de här olika kretsloppen, det är hela tiden solens energi som driver dem, antingen direkt eller indirekt. Och ett mycket direkt sätt som solens energi driver kretslopp på, ja, det är just i vattnets kretslopp som det är det första vi tittar på. Och det här är förhoppningsvis ganska mycket repetition ifrån högstadiet för dig. Så jag tänkte först, vi ritar upp lite sol och hav och land och så tänker vi så här att solen, skiner på havet. Och havet, vattnet då, det blir varmt och det avdunstar, det vill säga det evaporerar, eller vi kallar det för evaporation. Och då bildas det förstås också lite moln här uppe. Men det är inte bara evaporationen från vattnet som bidrar till att vi får moln, utan vi får även evaporation från land samt transpiration, alltså att eh, i cellandningen så bildas vatten, koldioxid och vatten, och det där vattnet också, det avdunstar förstås och går upp och bildar moln här. Molnen, ja, de driver väl så småningom in över land, även om det kan regna ute till havs också, och det regnar ner eller snöar eller vad det nu kan vara för någon slags nederbörd. Och nederbörden, den samlas upp i sjöar, åar och så där och rinner så småningom ut i havet igen. Och då har vi fått ett helt kretslopp på det här sättet. Så den här bilden tycker jag faktiskt att du ska rita av och ha med i dina anteckningar. När du nu har ritat av den här bilden så tycker jag också att du ska skriva till lite grann begrepp nu som jag tog upp. Så några viktiga begrepp här. Evaporation, för det första, det betyder avdunstning helt enkelt. Och den avdunstningen kan vara både från land och från vatten. Och transpiration, det är det vi säger att vid cellandningen, så bildas både koldioxid och vatten, och det är ju enligt den här formen som du har sett tidigare. Att vi har glukos här, C6H12O6, som reagerar med syrgas, och då bildas koldioxid här, CO2, och det bildas vatten, H2O. Och det här vatten då, när den avges, så kallas det för transpiration. Och när det är kombinerat evaporation och transpiration, så kallar vi det för på transpiration. Allra sist ska du också skriva upp här att avrinningar det är när nederbörden samlas i sjöar, åar, grundvatten och så vidare, och till slut rinner ut i havet. Allting börjar om från början igen, så vi får ett kretslopp av hur vattnet cirkulerar i våra ekosystem,